macaroni, cheese, and greens. Okay? Looks delicious. Thanks a lot. Insåg ni ju sitt interiörmässigt, men får man ska du säga det till dem? Nej, det ska jag inte säga, men det kan man väl ändå konstatera. Jag säger det, Stockholms hipsters. De hade gått i spinn över det här stället. Jag säger bara, det tar inte så lång tid innan Stockholms första soul food restaurang öppnade. Petter öppnade. Petter hade blivit ihjälskjuten här i bara en sekund. Det hade han ju. Han är mindre real än vad jag är. Han hade ju klivit 10 sekunder efter han kom in utan han var död. Här handlade det om att överleva. I Petters liv handlade det om att fakturera. Men det gör ju det. Mm. Really good. You come here often? Vilken raggningsreplik.